Jag tänkte ge en första introduktion till diagonalisering av kvadratiska former. Jag tänkte göra det via ett exempel, närmare bestämt det här exemplet. Kvadratiska formen kub av två variabler x1 och x2, som är x1 i kvadrat plus 4x1 x2 plus x2 i kvadrat. Det är ett exempel på en kvadratisk form. Det är ett homogent andragradspolynom i flera variabler, där alla termer är av grad 2. Det här är ett exempel på det. Grundfrågan för sådana här kvadratiska former, det är de positiva för alla x1, x2 som är skilda från 0? Är de negativa för alla x1, x2 som är skilda från 0? Är de ibland positiva och ibland negativa eller någonting annat? Så det är det man undrar över. Kvadratiska former finns ju förstås av fler än två variabler också. Det här är bara första exemplet. Så grundfrågan är det här positivt eller negativt eller varken eller? Och sättet att angripa de här kan vara via symmetriska matriser, som vi har lärt oss om lite grann om tidigare. Så jag kan skriva den här kvadratiska formen med hjälp av en symmetrisk matris på precis det här sättet. Den här ettan här, det är koefficienten för x1 upphöjt till 2 här. Och den där ettan där, det är koefficienten för x2 upphöjt till 2 här. Det är de två ettorna. Sen har vi en blandad term här som har en koefficient 4. Den 4 delar jag upp på 2, likadana här. Så ni kan ju själva göra den här matrismultiplikationen och se att när man räknar ut det här så får man precis det här. Och den här symmetriska matrisen, det finns ju flera sätt att skriva den här kvadratiska formen med hjälp av matrisen. Men det finns exakt ett sätt att göra det med en symmetrisk matris. Och det blir på det här sättet. Man delar upp den blandade termen på lika stora delar här. Så då har vi skrivit den kvadratiska formen med en symmetrisk matris på det här sättet. Och symmetriska matriser har vi sett, de kan vi diagonalisera. De är ortogonalt diagonaliserbara, så att det finns en ortogonal matris P som sköter den här diagonaliseringen. Det har vi sett förut. Så om vi använder den ortogonala matrisen P som diagonaliserar den här symmetriska matrisen, om vi använder den som övergångsmatris vid ett basbyte och inför nya koordinater med hjälp av den, så att de nya koordinaterna i den nya basen blir då x1 prim och x2 prim, då kan vi skriva samma kvadratiska form på matrisform på det här sättet. Det vill säga att vi får den diagonala matrisen här. Ni kan ju pröva att diagonalisera den här symmetriska matrisen och se vad den diagonala matrisen blir. Det blir precis den här. Pröva gärna det själva. Och vad var poängen med det här då? Vi har skrivit samma kvadratiska form här, men i nya variabler. Som vi hade här har vi skrivit här med nya variabler, med ny bas. Då. Och poängen är att när vi skriver den så här så ser vi ju precis svaret på den här grundfrågan. Är Q positiv för alla? Eller negativ för alla? Eller varken eller? Vi ser att den här Q kommer att vara varken eller. För om vi sätter x1 till 0 här, då kommer vi få ett minustecken på det vi får ut i slutändan. Får ju minus x2 prim i kvadrat. Om vi sätter x2 prim till 0 och ser vad vi får, då får vi 3 x1 prim i kvadrat. Så det blir positivt. Så för vissa x1 x2 kommer den här kvadratiska formen att vara positiv, för andra blir den negativ. Så vi kan svara på den här grundfrågan superenkelt när vi har diagonaliserat matrisen. Och vad är det som avgör då om Q är positiv för alla x1, x2 skild från 0? Det finns ett ord för det. Positivt definit kallar man sådana kvadratiska former. Negativ för alla x1, x2 skilda från 0, det kallar man för negativt definit. Men varken eller, det kallar man för indefinit, om den ibland är positiv och ibland är negativ. Och vad är det som talar om det här? Jo, det är tecknet på egenvärdena som talar om det. Om båda egenvärdena här har
positivt tecken, då är Q positivt definit. Om båda är negativa, då är Q negativt definit. Har de olika tecken, som i det här fallet, då är den kvadratiska formen indefinit. Så vår kvadratiska form Q här uppe, den är alltså varken negativ eller positiv för alla x och x. Den är ibland positiv och ibland negativ. Den är indefinit. Så det här är ett exempel på hur diagonalisering av kvadratiska former funkar. De finns förstås inte bara i två variabler, x och x2 här, utan det kan vara flera variabler också. Den allmänna gången jag har skrivit här. Vi har en kvadratisk form Q som skrivs som en summa av andra gradstermer i variablerna. Vi bildar en symmetrisk matris A med hjälp av koefficienterna här. Och skriver den kvadratiska formen på det här sättet. Symmetriska matriser kan diagonaliseras ortogonalt. Låt P vara den matris som diagonaliserar den här symmetriska matrisen. Så använder vi det som en övergångsmatris vid ett basbyte. Och i de andra koordinaterna, då, koordinater i den andra basen, så kan samma kvadratiska form som vi hade här skrivas på det här sättet med en diagonal matris här. Och så kan man läsa av då på egenvärdenas tecken i den här diagonala matrisen, ifall den kvadratiska formen är positivt definit, negativt definit eller indefinit. Och så finns det några fall som kallas semidefinit också.